Flugfiske har alltid varit något speciellt för mig. Jag började med de vakande öringarna när jag var liten, som vägrade ta på drag, trots att jag kastade precis där det vakat. Detta fick mig att börja flugfiska, och trots att jag också spinnfiskar en hel del, har flugfisket en speciell plats i mitt hjärta. I Hooked on Fly Fishing får ni följa med mig på några av mina flugfiskeäventyr. Hej allihopa! Idag är jag ute i skogen på ett ställe där jag aldrig har varit förut. Men jag har sett på kartan att det ska finnas en å här som ser väldigt fin ut. Så jag tänkte att jag skulle prova den om jag hittar på den. Den är en bit från närmaste väg. Jag har en riktigt fin junikväll. Jag ska jobba imorgon, men det var så fint väder så jag kunde inte låta bli att åka ut och ta några timmar med flugspöt. Så ja, jag hoppas att jag hittar några fina ställen. Förhoppningsvis vakar det lite. Men jag har tagit med mig både torrflugor, nymfer och lite streamer. Så ska vi se vad det kan finnas i den här ån. Förhoppningsvis kan det finnas lite fina öringar som vi kan lura. Men vi får se. Som sagt, jag har aldrig varit här förut. Så vi får se vad som händer. Då har jag kommit fram till ån här då. Så just här är det ett väldigt lugnt parti. Jag tänkte att jag skulle först och främst gå runt här och kika lite och se om jag kan se någon vak eller om jag hittar några intressanta platser att börja fiska på. Jag tänker inte börja med att kasta ut och störa fisken mer än nödvändigt innan jag ser att jag har några bra ställen att kasta på. Så jag tänker ta en lite sur efter ån här och se hur det ser ut. Speciellt eftersom det är första gången jag är här. Inga vak än så länge, men nu har jag hittat ett ställe här med lite mer rinnande vatten. Det rinner ut i det här lugna partiet. Vilket skulle kunna vara ett intressant ställe där maten samlas för fisken. Så även om man inte ser någon vak längre upp här, så här kan jag absolut vara stället testa med lite nymfer, kanske till och med någon streamer. Här har vi nästan som en liten pool. Vi har en ström där uppe som rinner ner i den här lugnare perioden. Sen har vi som en nacke här. Hade jag varit en öring så hade jag ju absolut stått i det här området. Så jag tänkte att jag ska gå upp där och titta uppe vid där det rinner ut i det här lugnare och se hur det ser ut där. Jag har inte sett någon vaken. Det är inte jättemycket insekter, men ja, kanske lite tidigt på året också. Gå upp, vi kanske kan sätta på någon harörenymf eller någon kopparnymf och testa upp i strömmen där och se om det kan tänka stå någon fisk där. Vi får se. Så då ska vi gå ut på stenarna här, då får vi se om hur det här går. Hoven här är något som jag alltid har med mig när jag fiskar, för att det är betydligt skonsammare för fisken att ta den i hoven än att ta den direkt i handen oftast. Så ska vi lägga ut här med min harörenymf, för då följer vi strömmen här för att se hur det kan lura någon öring. Den här harörenymfen jag har på nu är en stor, på krokstorlek 14 med ett wolframguldhuvud. För att få tyngden att komma ner. När man fiskar nymf då kan man ju också fiska uppströms. Så fördelen med det är att man kan snabbare komma ner lättare. Men som det ser ut här så är det faktiskt lättare att fiska medströms. Men som längre upp här skulle jag kunna prova fiska även mot strömmen. Jag tror inte att det är jättedjupt här så att det spelar jättestor roll faktiskt. Så vi låter flugan gå med strömmen här. Får vi se hur det går. Det är inga långa kast man behöver göra här i alla fall när man står i en sån här pass liten å. Så det kan man låta
linan gå med strömmen. Fiska av närområdet först och sen låter vi flugan gå med strömmen en bit. Spännande så här att fiska i ett vatten man aldrig har fiskat i eller ens hört någon som har fiskat i förut. Sagt, det är inte jättemycket insekter. Det är lite insekter ovanför vatten. Det är någon mygg här, men om någon vecka när vi börjar komma in i slutet av juni, kanske min i augusti, då kanske det är riktigt fint här. Om det inte blir torrt och lite vatten, då blir det ju svårfiskat i ett sånt här litet vattendrag. Om det blir för varmt i vattnet kanske man inte bör fiska heller. Om det blir svårt för att sätta tillbaka fisken och så att den klarar sig. Och när jag fiskar i sånt här vatten så vill jag alltid sätta tillbaka all fisk jag får. Oj, jag fastnade i en sten i alla fall så jag kommer ner till botten. Se om flugan är kvar eller om jag blir av den. Nej, den är kvar. Jag tror inte att det är jättedjupt här, men jag ska låta flugan gå lite längre ner, det här lugnare sen. Det ser ut som att det skulle kunna vara djupare, den här strömmen liksom försvinner ner. Just nu ser jag faktiskt en dagslända som flyger upp här. Lite, ja, det ser olivgrön ut. Så hade jag satt på en fluga efter det så hade jag nog satt på en liten olivgrön cling camera eller ja, någon form av dagslända. Det var inte jätteliten heller så kanske hade tagit en lite större. Men det verkar inte vara någon riktig kläckning och ingen fart på fisken, så jag fortsätter fiska en stund med min harörenymf här, får vi se om det står någon öring här i strömmen. Harörenymfen är annars en av mina favoritflugor, en fluga som ofta levererar fisk. Oavsett årstid, både harr och öring tycker jag att den funkar bra på. Så. Nej, ingenting här, men jag tänker att jag ska prova att gå lite längre upp här där det var lite mer ström. Och där, om det finns fisk där, så tänker jag att de är nog inte riktigt lika skygga heller, eftersom det strömmar lite mer. Inte jättedjupt här, men jag tänker ändå att det borde kunna stå lite fisk i de här strömmarna här, bakvattnen. Det hade jag i alla fall gjort om jag var öring. Det finns en del andra skyddade platser här, det ligger lite timmer i vattnet som också skulle kunna ha ställen där fisken ställer sig. Just så här bakom stenar och där vattnet rinner ut sig, bakvatten, det är ju ställen som jag i alla fall har lärt mig genom åren att är bra ställen för fisken. Även om jag inte har fiskat jättemycket sådana här små åar, men när man har fiskat i älvar, och jag tänker att samma sak gäller här. Eller som när man var yngre och gick i bäckar och meter, då fiskar man ju ofta på liknande ställen. Fast då var ju bäckarna ännu mindre än den här ån. Hade man haft varar här hade man ju faktiskt kunnat gå över på andra sidan också. Men det är ganska varmt att gå i varar eftersom jag hade en bit att gå hit. Så därför valde jag att ta mina vandringskängor istället. Jag visste ju som sagt inte hur det såg ut här heller innan jag åkte hit. Det är faktiskt lite sländor här också som kläcker, så ja, tänk om någon vecka, eller en vecka, idag är det första dagen det är lite varmare. Kanske bara några dagar så skulle det kunna komma igång på riktigt. Då vore det riktigt kul att fiska de här lite lugnare områdena. De här liksom poolliknande områdena.
Hoppas jag hinner få tid att åka hit igen och prova då. När det har varit varmt i några dagar, men... Nej, jag tror faktiskt att jag ska prova en svart liten streamer här. Men jag gör det på det här klass 4 spöet med flytlina och vanlig nylontafs. På mitt andra spö med mig har jag en sjunktafs, men jag tror inte att det är för grunt för det här. Nackdelen annars med de här flugorna är ju att de har en tendens att inte sjunka, eftersom de är ganska mycket material i dem. I det här fallet så har jag en sonker med kaninhår, och det flyter ganska bra även om så antingen får man ha en sjunktafs eller något liknande, eller får man ha ett litet huvud på dem. På den här flugan jag tänker knyta på nu så har jag en wolframskalle. Fördelen nu med att gå på en streamer är ju att jag förmodligen kan täcka lite större yta än att man bara fiskar med en nymf som går med strömmen. Och förhoppningsvis kan jag trigga fiskarna till hugg. Min tanke är att det förhoppningsvis står någon här kanske liksom i strömmen neröver. Jag tänker att det kan bli lite djupare ner här också, att det är några hålor där liksom i bakvatten eller kanten på strömmen, att det står någon öring där. Men även om det inte skulle bli någon fisk nu ikväll så är det i alla fall en magisk kväll att vara ute. Kasta upp de här strömmarna med streamen också, får vi se hur det går. Och det är mer eller mindre bara gå med här, får vi se. Nu såg det faktiskt ut som att det var ett vak där nere. Där vi fiskade för en stund sedan. Intressant. Ska försöka ta oss ner över där. Sätta på någon form av torrfluga och litet, så kanske vi kan lura upp dem även om det inte är någon riktig kläckning. Men ett vak betyder i alla fall att det finns fisk. Det var då här ute jag såg fisken vaka. Så den här lilla klink här med den här flugan, jag tänkte testa nu en oliv på, jag tror att det är storlek 16 krok som jag knöt här om dagen. Prova den först, sen kan vi prova lite större dagkländor och kanske till och med någon nymf om vi inte får den att gå vaka. Men risken är ju att om vi gör för många kast är att vi kommer skrämma fisken. Ställa oss på stenarna här en bit ifrån. Så då försöker vi låta flugan gå med strömmen ner mot fisken. Så vi inte kastar direkt där fisken var, utan vi låter strömmen ta den dit så vi inte skrämmer den mer än nödvändigt. Se om vi kan få flugan att gå dit fisken var, eller hur det går. Lite streeping på flugan där. Den vill, kanske måste kasta lite längre för att få den att gå dit jag vill. Sådär då. Problemet är att strömmen, det flugan är och det linan är, inte går exakt lika, men nu kanske vi har ett bra läge. Vi ska se. Kommer inte ihåg exakt vad fisken var heller. Jag tror att den var lite längre ner än där strömmen, så kanske står lite långt upp för att komma ner där bakom, för vi har den här stora stenen som vi såg tidigare här i vägen. Men samtidigt så vill jag inte gå för nära för tidigt heller. Bättre att jag provar här och ser om jag kan komma fram. Gör jag inte det så får jag ju gå närmare, men
Jag vill inte bränna fisken direkt. Nu ska vi se, har jag flugan snett utanför mig här. Ska vi se om vi kan få den att gå med strömmen ner mot platsen där fisken står. Jag vet inte riktigt hur mycket de rör sig här heller. Generellt brukar de ju stå ganska still på ett ställe, är ju min åsikt. Eller min erfarenhet när man fiskar i rinnande vatten. Men jag vet inte riktigt hur den här funkar i den här ån. Jag skulle kunna låta flugan gå några gånger i strömmarna här ovanför också, för det är för giftigt ut där ute. Även om det inte var där jag såg fisken vaka så vet man ju aldrig. Det är ju inte någon superaktivitet. Så presenterar man någonting på ytan så vet man ju aldrig. Det har man ju varit med om när man har fiskat tidigare, att man har fiskat med torrfluga fast man aldrig har sett ett vak. Så går de ändå upp och tar flugan. Då kommer vi mot liksom, som en liten nackdel med flugan. Det ser dock väldigt grunt ut, men det är inte omöjligt att stå någon öring där ändå precis och vänta på att det ska komma mat. Flyttar mig lite närmare här får vi se om jag kan få flugan i bättre position. Så nu har vi den här, kanske lite långt in. Vi ska se om den kan komma i position med strömmen här. Nu kommer flugan perfekt här. Ska vi se om fisken kan gå upp och om den ser den. Nej. Jag gör ett försök till. Sen tänker jag att jag ska göra några försök till. Kanske med en större fluga kanske. Och sen med harörnymfen igen. Sen är det faktiskt dags att åka hem. Det är mig som ska jobba imorgon. Men vilken kväll det var. Även om det inte tokvakar. Även om det inte har lyckats lura någon fisk, så är det ju helt fantastiskt att vara ute i naturen så här. Så då, när vi tar på den nya flugan. Får vi se då om den är smaskigare. Nej, inte första försöket i alla fall. Det är förmodligen ganska skygga i det här vattnet också, men det har ganska tunn tafs i alla fall, 0,13, men frågan är hur mycket man stör den med linan. Så, nu har jag satt på harörnymfen igen. Ska vi se då hur det går. Tyvärr så lyckades jag inte lura någon öring idag, men det här är garanterat ett ställe jag kommer prova igen. Det var riktigt fint med varierat lugnt vatten, forsande vatten. Ja, såg jag också ett vak, så jag hoppas att nästa gång kanske kan lura den öringen och kanske någon mer. Hoppas ni vill följa med mig på nästa tur hit också. Syns då!